Hej och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi köra det som kommer upp nu. Så vi ska köra med ett hot. Och jag har fått några nya gubbar. Så vi ska typ då visa lite mina nya gubbar och sånt. Så jag har fått Lewandowski. Jag har fått en till, en Mbappé. Jag har fått den här främlingen. Och nu under vart jag är, och det låter jättemycket överallt, så är det för att jag är på något slags bad, och där är det typ parkmusik överallt. Och sen så en till Mbappé och en Neymar har jag fått. Jag tror att jag inte har vid. Sen så har jag fått en Ronaldo som är ett gult kort. Och sen så hade jag fått så många mer. Hålla. Men vi ska ha det här. Jag körde lite förut. Men är det några packs? Jag har typ inga packs som jag kan köpa. Jag är fattig tydligen. Men vi köper några sådana här packs. För 100 000. Jag bara råd för ett till. Men de är billiga. Men man får ju inget bra. Neymar? Nej. Men sen så är det typ 28 sådana här. Så ligger du och skräpar. Norge, Haaland? Nej. Spanien, ST. Okej, du är dålig. Eller du är ganska bra för att vara på ett svart kort. Kan du vara ny? Jag får typ inga nya spelare längre. Kom igen. Italia. Okej, så hörni. Idag ska vi vara. Vi ska bli bättre och klippa in en bild på spöket Laban. Det här kommer gå jättebra. Absolut inte som att det kommer gå jättedåligt. Men jag känner att vi ska få det som kommer upp nu. Jag känner att vi vill ha han. Men vi är några till. 19 kvar. Tja, hönan. Klipp in en bild på en höna. Jag just det, ingen höna. Och jag klipper i alla fall in en bild på en höna. Harry Potter. Jag hör. Kan man inte få typ någon sån här, något i något så här bebislag? Kan vi få så här, ja, men något så här bebislag kanske. Kan man inte få någon sån spelare? Marcelo. Du är inte jättebra, men det är tydligen bra. Sverige. Isak! Jag har fått 10 Isak nu. OMG. Inte min första Isak. Nej. Dålig. Spanien, OMG. Flygplanet. Stäng av flygplanet. Där. Italia. Och ditta Italia. Italia. Portugal. Det här är första gången för mig. Seriö. Nej, Real. Det är säkert. Seriöst. Jag vill inte ens ha han, vad nu heter. Jag läser inte. Italia. Nej, här kommer jag ändå med. Liverpool. Spanien. Spanjore. Portugal.
Spanien. Okej, vi öppnar lite flera. Jag får ju bara dåliga spelare. Kom igen. Spanien. Spanien. Okej, och sen så har vi silverpax. Det är ett av det sämsta som finns. Här får jag säkert någon 64 spelare. Nej, jag vill inte öppna fler. De är så dåliga. Wow. Nej. 70. Nej, jag har inte stråd. OMG. Mm. Oh my god, det är en jättedålig spelare. OMG. Okej. OK. Okej, hörni. Det var för den här videon. Alltså, jag kan ju inte spela in för att det jag är på en pool. Ja, men hej då.